tid för Brasor och det är bara en tid för att tagga en sån tid känna sig väl. För att tagga en sån sång för skjutnar. Så syng väl vi. Det känner han. Som är givetvis ju det styr. Such a stjärnor när och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. För jag blir such a stjärnor när och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. Han som skapte sol och måna alla stjärnor när. Tanka han kan huxa att du är människa som är. För jag blir such a stjärnor när och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. Fyllt av glädje är ju det och han älskar mig. Gå till himlen never sagt att han ska aldrig glömma mig. För jag fyller such a stjärnor och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. För jag fyller such a stjärnor och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. För jag blir such a stjärnor och se han som skaptet här. Han never så nekva huxa men han glömmer aldrig mer. Men han glömmer aldrig mer. Nej, han glömmer aldrig mer. Ja, titt, väldigt. Välkommen till Sättenlötna. Nu, hesa lötna, så får vi att ha en vitsbord från Sanne Hansen. Och vi får ha en sang framför en solosang från Anne och Torshetje. Och så har vi en vitsbord från Karin Godsen. Ja. English translation will be available down with the computers and sound system. Sound table. Ja. Väldigt gott. Så är det ett bönarum här i Syne och det säger visst till fulla att det är bruk för förbön eller också så är det gå folk här inne, ja. Det handlar om te och god kväll. Du tackar så äskera stånden där. Och du följer hjärtat där bänkar. Och vi får språka med att i Europa. I sluga som sum gör i fjör så sum för ber bön. Ja. Ja, vi tackar mycket för att vi kunde vara här och hålla hållse och ha ett möte här om te och här vi kunde lära till att känna och be för dessa stövne att vi må lära oss mer om te och komma närmare till här och ha ett förhåll till te och
Herre, vi kunne oppleva det. Og liksom be for at om det onker her inne som ikke er tid mot her som en frälsare att de må göra det här kvalitet till den största avgörelsen som vi kunde ta här i livet nu. Vi är för resten av möten och resten av ställen. Amen. Yes, så får vi att syndren löder chat. Och vi får höra vitsporar och såsanger. Och vi får börja vid kruntur vid Guds stort värst. Och jag också är ganska bra lycka. Vi kunde också om jag vill syndens hans ner att nu har det varit forskjeda väl i Amerika och det har varit kommunen väl nästa vecka. Att man kan kanske filtra utan och huxa om att hur framtiden bära mer och man kan vara bekymrad eller spänd på vad kan man show helter. Men vi som tryckvande, vi som människor har en kvult en frin och i att här är en som är konkur i alla räver. Och det här vikstiget, han är verande standande som konkur. Det är mycket kvar vid färd, det är mycket kvar valter in som forskjede, det är mycket kvar valter in kvar som helst. Och han ska nog, man kan säga, få rätt att lära ta allt som allt. Och han är kruntur vid dörtgods. Som vi vet, också som tämmer jag syns att han räver. Ja. Kruntur vik og stort og erst, rakt for seg og hating bæst. Kruntur vik og stort og erst, rakt for seg og hating bæst. Du rævur vi makt, og du støyrer vi æro. Hevja vår erst, evig himmel og jord. Kruntur vik og stort og erst, rakt for seg og hating bæst. Kruntur vik og stort og erst, rakt for seg og hating bæst. Du rævur vi makt, og du støyrer vi æro. Hevja vår erst, evig himmel og jord. Du kongur konga, du kongur konga.
hjärsta fyllt av frihet, så tatt att här är trier, och i Guds nåde stande det endur fötter, vi kristen blåe krötter, och i Guds nåde stande synja kan vi bäge, tui fäck liv och meje, och i Guds nåde stande Herre Jesus, pröjs i du lever, signande synja vi, om allt du hever Mot hjärsta fyllt av frihet, så tatt att här är trier, tog jag i Guds nåde stande. Stakar vid värt ut er. Så kommer Sanna Hansen, av Vispor, på en annan kommer Anna. Vi så sang.
Hej, god kväll, tid öll. Det Sanna, är 20 år gammal och är bygger Ronavik, Saltinga. Och jag ska vara vittne för tycken att är en frälsesyndare till information, till bästa någots. Jag minns inte när jag blev frälst, men jag minns det var så repta. Och att det är den bästa avgören är av tidsen. Och kom jag tacka. Jag är uppvuxen i en tryggande hemma och jag har alltid gick in i sundagsskola och så att jag ungdomsmöte och vi är näck i Nepo och Kristiansund har bunnit och allt det där. Hörst att jag är uppvuxen i en tryggande hemma och en tryggande och gående hemma så släpper jag lika som alltid inte undan fröstingen och det som höjren säger sig vara att bjöd på. Och vi där i kväll ungdomsmöte eller jag kallar det uppgjort ungdomsmöte och vi där då ung how are you ung eller är ung i sinne och nu vet jag inte hur tar man blir äldre men är mest ju att ta bli ung ta att fröstingarna börjar komma det är inte få fröstingar det är några fröstingar och till ringt, till öliga ringt att stanna med det. Och till att snacka som jag huxar om, öliga nekv. Och hur så området det är vi då att tåra stanna med det. Och stanna upp för tog som vi tryckva. Och lysa lika som åkare ljus. Jag var i Bethesda igår och Johan Petersen till alla er. Och snackar om det här som jag också. Och han snackar redan om hur han inte då för allt. Men så snackar jag också om ett döme som han kom vid. Vi är någon fotbollsbana och så hör man lägarna och man är avskärarna. Och det är så tydningar vi gör att vi som är tryggande som är tidsmöter. Jag ser att vi kommer in av banan och kämpa för distan. Att vi renna och också svinnaka och ta avbryt. Och inte bara stanna och hitta. Jag var på Rolla i sommar i Italien. Kär i United Godsen. Här som till nekvar har vi trobar. Och ja, till Öland är art här vi är. Och ta ena kvällen fick vi så höver jag spyrja rejen. Hur han lyckas mäkna i att trivas och att vara slunge och att vara lyckas få folk samkomna och att vittna för tajmon och framvis. Och det som handlar i större detta det var att ta ena som rika i början är att vara gå över dig. Att han lyckas som vurste tajmon, okej, heter Virne, heter så är livet som var intryggande och vi har gå över dig. Och det var inte bara ögonen att för det är täta skuld till. Det var nekvar. Här som han var gå över dig och lägga som ländas vittna för tajmon och så såg det okej. Du är på en mata som är som vill vara. Det sänder Johannes 14:40 och nytt på Jevitikon att de ska älska varannan som jag älskar tikon. Det är ett bo tjocken ödlund tryggande. Att vi ska älska varannan och vi ska älska lägga som han älskar oss. I Matteus 5:16 sänder läter så i slåstickar lysa människan så det kan suttja gåverstickare och ärafärdickare som är i himmel. Och en sanger som är då eller väl till sangren spyr här först. Till Österbergammer som skriver han. Och av Spotify hur Rein Godsen spalt han in. Om sangren säger Österbergammer att det området vi tackar Herren vi ta sti och avgör skulle täckas lunen. Nekvar avgör vad ticknar ungen Aron som kunde ha stora avskan allt livet. Heter ju honom till sangren var skrivare till första Leona Kristiansson och John 6 vers. Vi låter av nekon ungen läsande utsätten. Det största verset sanchen säger spyr han först. Sala kvult i sinnet ta djever. Ta du vorst. Han är vi av luftenslöj. Gläd dig kvann det. Och du frälsar att du hever. Hans är ett makt. Och så bad han glömmer dig. Det kan vara ringt att liksom
lysa eller täcka ljus upp och leva det livet som Herren är be oss. Men till er ta rätta och till er ta nästa gåva i ändan. Allt annat som hör med när bjöd på ta fanar. Till er, jag kan just säga det vi gör på rollet. Till er som förskar i ta liksom skjuter upp och till er megafestligt att det så poppar och får en slä allt det är gott och allt det. Men så säger förskar i livet så är det liksom ta. Istället för att bara leva ett bibeln som han ger och liksom ta guiden till det goda livet. Det är så viktigt att vi tryggande, att vi stolar för någon. Alltså Daniel, han säger väl män i bibeln att vi tar arbete inför kvarnören. Och ja, vi huxar i snett. I 4 Timoteus brev 4:12 ständer lätt onkan man vill till för det att just onkor. Nej, vi är tajmon som tryckva fyrdöme och i tal och i atbore. Vi kärlega i trygg och i renliga. Att det här vid ung, det gör inte. Alltså det är bara gott. Så har vi ett långt i att det så vittna. Och för en dag, inte för totalt att kopiera i han, men han har liksom tog det som är huxar om. Men så för ända vi min personliga undersverses som ständer i Matteus 1:8. Jag känner kom här till min alltid strävast att tungt bara jag ska göra din kvill till att tillpå till ja han säger ju till de som inte har lagt sitt all i han men östlocken som har lagt och all i han och till de som inte har lagt sitt all i han än det vill vi med det göra till någon så rätta om vi vill det inte så kommer det never här som bit och jag har lagt och all i han. Det bra, ja. Hej. Jag är Anna och jag ska säga så som för dickon. Jag vet inte kvar Aron är. Han ska ut vidare. Yes, han kommer på en toilet. Ars problem. Men ja. Ja, jag är sint mer nervös det plejer vara i kväll. Tog att jag ska synja min exanger och det är alltid sint mer. Jag vet inte. Personligt och ja. Ja, den första sangen jag synja är en sång som heter Never Leave. Jag synja 2 sånger enskon annars. Men ja, han heter Never Leave och jag faktiskt skrev ut fra hur god visar sig och jag någon bibeln och jag bibelsöver som vi ödla har som i söndagsskolan snarare och hur liksom till dömes vi Moses att han hjälpte honom jag någon här ja att hur det gärna för och kom på era matar eller så säger och jag så gärna nek sån imis ting har vi sett hur god viskar i livet och öron och det gärna ösn och livet och så har jag brukt det som dömer i sannsjonen och jag har finnet texten uppe här så det är välkomna inte texten men ja också särskilt ett vers som jag också rikar så av alltid ända sannsjon som är så åratörsne 3 5-6 och här ständer Lyd av Herren av ödlon hjärstatunnen men Lyd ikke av vidtut. Kjenn han av ödlon løyentunnen så skal han gjøre gøter tunne retter. Ja. Så jeg heter faktisk, det er ikke en sang som jeg har heter hva jeg sier, men jeg heter så hvordan jeg husker god sier vi okkom, faktisk. Så tar jeg sier ei eller også der, så er det ut fra hva han sier. Men ja, kan bara få texten på den med. Ändan yes, perfekt. Ja, och han har Never Leave.
I know that when you are alone and you can't sleep, I know the pressure is on and I agree. I know you have a lot on your mind, don't be afraid. Your tears are allowed when you're with me. Like Elisha told the people, return to me. Like the jug of oil that never empties, my love will burn for you very strongly. There's nothing you can lay on me. Like the prodigal son and his father, he sees that he has sinned and then returns. There will never be a moment where you can't come back. I'm always ready for you. Like Moses, I will help you cross the river. Like Peter, I will help you walk the ocean. Like Daniel, I will help you tame the lions. You'll never have to do this alone. And when you feel alone, remember I'm the wind. You can't really see me, but you know I'm there. And when you can't even feel me, know that I still stay. You've been held in my arms and there you'll be. Now we'll breathe in and out and count 2, 3. Just remember that you can always trust in me. I won't let you go through this by yourself. This love for you will never leave. No, this love for you will never leave. Ja, nästa sangren så jag vet inte, helt annat slag. Det eller här ett selv vers som jag huxar som Rikard Valten sangen som så Filippe brev 4, 6 till tjej så ständer stora ungefär 4 nej lätte ju ödlen till som tid inte komma fram för god och ju akallan och bön vi tök. Så skal fri Guds som styr upp om allt vid värvårda görstå och huxande tyckare och Kristi Jesus. Och här sangren öder Oh Lord I pray. Och han tar som hur god hjälper oss med allt. Och hur vi skulle minnas till att tacka honom för nu i kvann morgon. Hur han har givet allt för oss. Och ja, liksom bådskapen utförelsen jag husker på det at god øynas løsning. Altså her ikke andre løsning. Her bare god. Her ikke bedre. Her ikke annet de kan velge. Det god. Ja. Ja, vi ber bare. I've been in many problems. Nobody knows how to solve them. I've been told about a man. He has a
will try to make it up to you. But even though I fall, oh Lord, I thank you for a new day, for a new life. Oh Lord, I pray that you help me through this day and the next day. I can't do this myself. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. I can call upon your name, 'cause in your arms I'm safe. And God, you filled me with faith. This is where I want to stay. What did I do to deserve this? I will try to make it up to you. But even though I fall, oh Lord, I thank you for a new day, for a new life. Oh Lord, I pray that you help me through this day and the next day. I can do this myself. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. Bara gänga. Ja, tack för det till Bay, till Bor. Till död. Vi får ta en sang, vi får en vispor från Keringosen. Och det är en nytt sanger som faktiskt Anna själv vill skriva, om du vill skriva sanger. Sangern heter Kristus lever i mer och till just till hela ställen. Hon finner knappt 3 veckor till att skriva han och då är det nämligen synja och gitt jag tid fängade på den vägen. Men ja, det är en sanger som handlar om och frälsare som lever i okon och som arbetar i okon och att det är inte mer vits som liva, det är inte mer vits som ro i okar liv, men det är han som vi da har i talen för. Så jag hade vi börjar bra och ja, till Jan Rösa det kom.
fullt av sorg og plavun. Han sier kom her mot barn og frelste meg fra munnen byrå. Nu det ikke langer det som livet. Nei, Kristus han lever i meg. Du alltid vet at Gud gav meg sonen. Så
Kristus han lever i mig. Nei, Kristus han lever i mig. Ja, Kristus han lever i mig. Just well, Karen. Ja, hej tid. God kveld. Jeg heter Karen Godsen, og jeg er 22 år gammel. Akkurat bliven. Ja, takk. Men det er ikke det jeg skal snakke om i kveld. Jeg skal ha med vittnesbord for dere. Og ja, ta mester, altså, ja, jeg skal vittne til at jeg er frelst, og ta mester at för mig mest att jag har upplevt Herren som vi har hört om i det. Och ja, jag får greja fra hur akkurat den upplevingen ledde mig till att geva mitt liv till Herren så han kunde roa i min liv. Ja, och det ja, hvis jag hittar efter min barndom så minnes jeg aller først og fremst fri og glede. Jeg var en glad jenta og damte vel roxa, Jerry og ja, jeg vet ikke. Men hvis jeg hittar sin til Gipre en av min barndom, så minnes det at jeg lærte fra en ung aldre at jeg ikke så ut som ånder og i utkjønt og i familielivet. Og da jeg var 9 år gammel, da for mamma og pappa fra kvinneren. Og ja, jeg vet ikke, da skapte en sånn ringende overvenn av meg. Altså, til at det føltes for meg som livet at sunder eller så. Og det er det sikkert flere som kjenner til, og det pjøst ikke å være foreldrene som fra kvinneren. Det kan være et øren om støven. Og ja, jeg ville bare gå med til at mitt liv fall sunder, til at jeg sa av mine floksfeller og vindfølte at tarra liv så bare perfekt ut. Altså, ja, jeg har noen vinkoner som jeg pleide å få hjem til, og hjemme til dem var sånn jeg luvd, og jeg var fullt av bøttene, og alltid å gjøre, og jeg var alltid onker hjemme, og foreldrene var sammen, og ja, alltså jag följde mig alltid hemma här men innast inne så visste jag att det var inte min familj och då är det den enda jag skulle jag ju hem till ett ganska mer ensligt hem. Ja, jag växte upp som ena barn och jag minns det att mamma och pappa de arbetade bei rättligen och längre där så ja, det är så jag också det kan det just ensligt när man är så unger. Men ja, jag är inte ordentligt skilt att ta. Alltså, jag vet inte, jag sa det bra som ganska hinner bra i snitt ut i ordentligt väl gå i matta. Så ja, jag fick mig till vännerna bara gå i matta livet eller gå i matta sannläggan om mig att mitt liv inte var perfekt och jag fick det och i mig att vara en perfektionist. Där började jag bara via penaler och så skulle det ligga bestämt sted uppgiver skriva efter någon och hur jag skulle titta mig med och så. Ja, men så ja, jag tog det när jag upp med att skulle ta kontroll i min liv eller att jag måste ha räja ötlon som får fram i min liv och jag huxar alltid fram hvis jag skulle till och tilltag så huxar jag om hur det kunde ända galet och hur jag skulle lappa om hvis det var så ja, jag synte stressande liv ta men ja, så hände det underfotla att för en affär jag och pappa började ensamhet av påskon till konajar, jag rotla påskaräck och
ja, att han har vid att rulla påskarek så sätter vi dock ner av böjen och jag minns bara att jag huggde ut och här var så frialigt, solen skyn och här var bara ett lydligt låt, hett låt och ja, här var bara så frisalt och så började pappa blabba om Jesus som alltid som vi kanske aren't här i varje inte så come on, men här så för världen något helt annat. Det var för mig som om jag hörde om Jesus anutjon. Alltså jag aldrig hört om han för. Följs det som, alltså det som pappa säger till det hittar jag home. Hvis man kan säga så. Och ja. Jag minns att jag började samarbeta med vi pappa och huggde efter akkurat livet. Och det var något som jag gjorde när vi levde samarbeta med själva vi andra. Och ja, jag kommer ihåg, eller jag sa som livet jag pappa för mig och allt det som jag har vittnat som han är som inte är så lätt. Och jag huxar bara, alltså, hur kan så leva i så liv och prisa Jesus på andra man, alltså allt det har vi snackat om också så ända där vi är om Jesus. Och jag huxar bara, och det är alltid så tackarsligt, det är alltid också positivt och han drejer ju till att vara ett gott ting till att Jesus heter och hata. Och jag huxar bara, vad är det här för något? Alltså, hur kan du ha en sån fri ur din liv ta allt det där som gånger fyra sig i din liv. Så jag spurte pappa en spurningar och ja, han svärade mig så att det var Jesus som var lösningen. Och det inte med att nej, jag glömde den. Det var ett vers Kolosserbrevet någon om att frier ska roa i hjärten och okej. Ja, men ja, eller att han minner mig att han nu i dutterstad. Men ja, jag vet inte. Jag tog det bara ordentligt till mig att jag sa att det var en sån frier som rådde i hans liv. Och det var liksom det som jag lärde efter att jag hejer inte den frien. Alltså jag var så, hur säger man, anspänt eller så. Och jag skulle alltid huxa fram och allt skulle vara planlagt. Men jag yngste eisen att han var den frien. Och alltså, jag sa till och i livet till pappa att han är ju sån en motgång men han gav alltid alltså, hejer till Jesus tar jag också sträcka åt och ända ut i ringa så snackar jag om Jesus och jag sa bara det att här var också som han hejer som är i tjeje och ta sig utlöver lösningen på min trobläggar. Ja, jag sa till att i min ringkostöven kunde jag eisne välja bra geva mitt liv till Herren, låta han ta över så att jag är snötst att stressa så där som jag gör det och leva inte mer i tystilen som pappa levde ju i. Så jag valde att göra mitt liv till Herren, låt han roa i min liv. Och ta mest alltså för mig att alltså man kunde tro att det nu lät någon annan ro i min liv. Alltså det ger mig minne kontroll eller så. Det gör det, men alltså det var inte så att det miste min identitet eller min samlägga stick motsatt. Alltså jag fann alltså jag finner mer och mer ute av mig självare nu frekvent jag ger mitt liv till lärarna och lär mer mig själva och jag kan alltså lösa frien som jag har finns av Herren. Jag kan se att det är ett döme som jag har haft eller som jag kom i köknen nu sen till så igen. Det var det att jag lärde en också snägg efter vem följde eller att det här var några bestämda ganska vinkande som man kunde bruka alla som jag tog samma vis som eisen var andlig och man kunde, jag vet inte, alltså det är säkert flera som känner till det men jag sa till att alltså, det är ingen som hever så gå att tog till min alltid och jag har inte en gång så gå att tog till långt och jag började bara
att sitta hemma och snacka vid Gud och min trobläggare och bara fortälja honom allt eller hvis jag har också stått att säga bara snacka vid han i min hötte. Och jag vet att jag är crazy men jag vet att som jag tycker nästan gör det här. Men ja. Och det gav mig fri, det gav mig ordentligt fri. Alltså att jag lejde inte efter till långare, jag lejde inte efter fri i världen. Man fettlar omkring det och man helst att man kan finna det i öron här i livet. Men det visar allt i för mig och jag vet att jag är för tyckon att Sverige är aldrig i världen och du finner aldrig något med näkra ärastans. Alltså vad än det är som du röjner. Så ja, jag vill bara sända en användning ut här. Hvis det är onker här som inte har givet sitt liv till Herren så vill jag inte att det göra det och kom äntligen snacka vid onkran som du har aldrig av eller med eller onkran som du säger uppe. Tror jag att det är seriöst det bästa som jag har gjort i min liv och alltså jag lär mer och mer kvänta jag kom tattare god ut av värsta så boom ting som bara hände här jag blev jag vet inte att min trobläggare var väck och på ett sekund av på samma dag men det hände så i tvin när man lär mer om sig själv och hur man tacklar trobläggare samma vi här annan ja så det är det bästa det kan göra att man är välja och jag hoppas att jag har uttalat till ankran att det kan ja tack för det. Tack för Karin. Ja, nu får vi det ända vi Alexander. Och jag också bara minna av att vi tar en bönarum att han för dutchnar. Hvis nu när sitter inne vid omkron som det strös vi ettla tid mest att är frälstor. Jag har känna en gavan som folk att ta som av pallen här så kan området det kunna färra iver här. Och ta sig omkring som ganska vojt mer omhettare än till själva. Men så kan jag bara med att kunna ha ett frälsande i den man kan tacka. En avgör som man tycker kvar som helst. På ett nivå som du sitter, hvis du vill ta. Och ja, så det blir upp i här hvis du bara för iver här. Så är det också att jag mot dig. Nu får jag hänga en sang som Karin yngste själv, Harry frälsare. Här som heter en bön som vi kommer synja. Till åkara frälsare att det är hans nöje som ber oss som helt oss uppe. Så ja. Välkomna att röjsa dig. Show.
Herre minne av at det tjatt her man framman ölsins Det är en enskan som heter Firm Foundation. Christ is my firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaking. I've never been more glad that I put my faith in Jesus, 'cause He's never let me down. He's faithful through generations. So why would He fail now? He won't. He won't. I've still got joy in chaos. I've got peace that makes no sense. I won't be going under. I'm not held by my own strength, 'cause I built my life on Jesus. He's never let me down. He's faithful in every season. So I would
stand when everything around me is shaking. I'll never be more glad when I put my faith in Jesus. 'Cause He's never let me down. He's faithful through generations. So I will leave Him now. He won't. He won't. He won't fail. He won't fail. He won't. Rain came, wind blew, but my house was built on you. I'm safe with you. I'm gonna make it through. Rain came, wind blew, but my house was built on you. I'm safe with you. I'm gonna make it through. Rain came, wind blew, but my house was built on you. I'm safe with you. I'm gonna make it through. Yeah, I'm gonna make it through. 'Cause I'm standing strong on you. Yeah, I'm gonna make it through. 'Cause my house was built on you. Christ is my firm foundation. The rock on which I stand when everything around me is shaking. I'll never be more glad that I put my faith in Jesus. 'Cause He's never let me down. He's faithful through generations. So why would He fail now? He won't. He won't. He won't fail. He won't fail. He won't. He won't. He won't fail. He won't fail. Det er jo en sørste sang, og det er sikning og høyr. Så, synes vel vi, så skjedde det orska. Husk jo med at Herren er fremme og fyrer og kom, og at og en sang, det synes jeg da. Det var lovsanger i alt livet. Eller kom synes jeg til hans rende. Gå higher, burden higher. Han som er i nærhet. Ur ödlor natten, av ödlor starten. At hej i nærhet.
Sanger, är det klarer? Heila vår Herre och konkurrent. Onde kan mätas vid att du ger. Heila vår Herre och konkurrent. Onde kan mätas vid att du ger. Ena för strat. Och strunch ner. Du heila vår Herre och konkurrent. Onde kan mätas vid att du ger. Heila vår Herre och konkurrent. Onde kan mätas vid att du ger. Lovpris du är vi ger. Förutom dina fiskar, hjärta och ditt nya till vårt hjärta blir det där. Som alla dags det är varje god. När vi närmare ska hinna vi är god. Wow, wow. Att det är dejligt att släppa synja så här det kom. Men ja, tack för ikväll. Jag tackar till dem som har vi är uppe och spalt och haft år och jag tackar till för att det inte kommer ikväll. Det är väldigt hyggligt. Och hvis det är någon som är osäker till kan stöva så är bönalödan, den är bönarum där vi en uppe och när löt jag att säga att Ja. Har jag det med? Yes. Okej. Stävnan är slio. Vi tror va? Jag ska inte vara i lov det. Jag menar det. Okej. Ta ver här på en. Du kan inte få ut i gången. Det är lika bättre. Jag kan nu. Och där är en ungdom som heter Morgen. Bara lyssna till det. Ta ver klart halvkon tutje. Bjau omkring vi. Jag menar det. Alltså ta kan outja allt till en person. Bara till att du skriver eller ringer en person. Hej, jag får som Morgen. Jag har en halse. Hur kommer vi? Ikke mer det. Så la jeg god rest. Og kvalitet er sliot. Vi tar vi ikke en sånn leng introduktion. Tar vi hjemme til Sylvia Mellemgård. Og jeg har ikke brillene da. Gittlagøte Nutje, som er oppe i Høyvøk. Bare vi skal lage med arbeid. De kunne hitta Google eller Google Maps og alt det der. Ja. Right. Ja, så var bara ända i bön. Jag går god här och vill tacka dig för jag heter kvalitet här. Jag vill tacka dig för jag vill kunna låsång till din här och tacka dig för det året som är framme i det här och be om här att du hjälper oss om vi är skilja här ett år som är framme här att du som ska leva i jökten och här och vi ska bara lära te ta rai här och inte så att
struja så jag egna styrka här, men bara fylja det här, hjälp oss vi halta och kontakt är det här, jag syns det dagliga här, och av något och själv här. Och jag syns till han här som sitter här och inte känner det här som till personliga frälsare här, att det ska ta en stor vid det här och inte låta så låter för bo i här. När vända vid till då det här. Jag ber mig att du vill kväll när vi är här och så kommer gott hem här. Amen. Ja, så kom det färdigt. Vi så just att chilla gott nutcha.